youtubebasis.se och signa upp dig för livestreamen. Fan, det sticker på idag. Är det dags att åka ut och åka lite vasseskoste? Linköping för 4 timmar sedan. Linköping? 4 timmar sedan? Då kan hon lika gärna vara här. Ja, jag sitter man. Jag håller där på. Ja. Oh, nej, lugn dig för fan. Det är 3 knop här inne. Temperatur stod det. Den är tom. Eller så är han full. Han är nog full. Jag ser ju vatten här. Får hoppas bara det var någonting som glappade när jag flög.
Fast jag käkar ju på Stati här, ja. Grillbuffé. Alltså. Då var det bara att plocka på sig. Jävla vad gött det var. Den ska du testa, Patrik. Ja. Det var riktigt gött. Jag går in och betalar då. Tack så jättemycket för hjälpen. Later. Oj! Vad fan! Det var ett jävla nekrosblad! Ja men vad fan! Ja, min mus måste vara hårdare och köra in i en hinkjävel. Hej hej! Ska det bli styr av en rådfans här nu? Oh! Ni kommer ut med en öre där. Sänk farsan! Det och folk? Ja. Någon måste det ligga. Det är ingen som, det är inte vad som har som ringer och anmäler dig försvunna direkt. Nej. Det som sitter på parkbänkarna. Vart hittar du Theo? Han har kommit och flöt förbi staten. Men han levde ju. Ja, det var ju som att jag tog upp en. Han levde ju. Vad säger du? Ja? Ja, men det är hans kärra som är låst, min är inte låst. Men sitter du på handen? Ja? Men sitter du på handen? Ja. Pucken. Det är ingen som gillar vattenskoter, det vet du. Det är det värst. Ja. Jag provar den här funktionen i alla fall, han följer efter. Det funkar, men när det blev så stora vågor, då såg han inte om det var vågen eller skotern han skulle följa efter. Så han följde efter vågen. Och knattar den. Så jävla sjukt. Snassigt. Nej, men det funkar i alla fall. Men vi måste lära sig. Det fanns ju olika funktioner på den. Men du, backa in ner din bil först då, Putte. Så tar vi upp min, så kör hon din. Ja. Vi måste hem och dusch. Eller jag måste hem och dusch, byt kläder. Men ska du ha möte med då? Han som jag arrangerar race ihop med, Hasse. Ja, du har med dig en. Så gör det. Han har ju banan. Ja. Han har ju fixat banan och bilarna. Han har ju sån motorsportförening, vet du. Okej. Utan honom hade det nog inte gått, för att vi måste nog ha lite förtroende för att få hyra en sån där bana. Men stor bana, va? Ja, men det måste vara en av Sveriges största. Ja. Det finns ju 70 hotellrum och en massa så här VIP-loger och såna grejer. Så inomhus så här publik, vad heter det? Läktare och skit. Ja. Jag tror inte det finns på alla banor. Det är så jävla gött med sommar. Fattar ni det här? Ja, det fattar ni. Jag har inte lagt ut någon film på länge. Det har ni märkt. Jag har sina förklaringar. Det är så här, va. Jag har så jävla mycket att göra med det här med YouTube-racet. Hela dagarna. Jag sitter med det här varje dag. Från morgon till kväll. Och roddar med den skiten. Så att jag ber om ursäkt att det inte kommer någon film. Det kommer komma, allting kommer komma igång precis som vanligt, precis som det var förut. Videos varje vecka. Men fram tills YouTube-racet kommer det vara dåligt med videos. Kanske inga alls, och jag hoppas ni förstår mig. Det är så här att det är coronarestriktioner. Vi kan inte ha publik, vad vi vet nu. Så att gå in på youtuberacet.se och signa upp dig för livestreamen. Det kostar 50 kronor, ni kanske tänker
50 spänn, aha, ska han tjäna pengar på det? Nej, det är så här va. Jag ligger superback på det här. Jag råddar allting själv. Jag betalar allting från egen ficka. Än så länge kanske jag ligger mellan 50 och 70 000 kronor minus. Och det är en satsning liksom jag gör. Då tänker ni, aha, tjena om bara. Jo, det är sant. För att inga sponsorer har gått in och sponsrat det här eventet. Och det kanske är på grund av corona, de är oroliga, de kanske har investeringsstopp. Jag har ingen aning. Så har du ett företag och vill synas liksom... Sjukt bra. Kanske bästa exponeringen någonsin i Sverige. Hör av dig vet jag. Men de här 50 kronorna, det kan ni se som en stöttning. Att ni stöttar det projektet. Vill ni se de 30 största YouTube-kontorna typ i Sverige köra ett bilrace mot varandra med pimpade bilar? Action i 2 timmar. Vill ni se det på en livestream? Alltså jag har anlitat ett tv-team som kommer liksom klippa mellan olika kameror. Det kommer vara kommentatorer. De kommer klippa mellan olika kameror. Det kommer vara kommentatorer. Det kommer vara presentationer. Alltså en proffsig livestream som har kostat jättemycket dessutom. Så vill ni se det här så gå in på länken högst upp i beskrivningen. Köp den här livestreamen. Den kostar 50 kronor. Då får ni se skiten. Ni har en hel dag, en hel jävla lördag där ni kan sitta och titta på skitrolig livestream. Och ni får se alla era favorit-youtubers göra upp. Vill ni inte se skiten, köp den då. För det blir som en stöttning. Ni stöttar med 50 spänn. Ja, och det kommer bli hur bra som helst. Det kommer bli den största jävla happeningen i år. Kanske någonsin på YouTube Sverige. Skitsamma. Nu måste jag fortsätta med YouTube-racet. Så, ha det bra, hej.